Aktier är en del av ett aktiebolag. Fördelen med aktier är att du bara köper en liten del av ett bolag och idén är att du ska köpa aktier i många olika bolag. Det här betyder att du sprider ut dina risker och det är det som sparande handlar om. Om ett bolag går i konkurs så förlorar du förstås den del du investerat i bolaget, men om du bara köpt några aktier i ett bolag så förlorar du inte så mycket pengar. Du kan ju försöka jämföra med om du skulle köpa ett helt bolag, alltså 100% av aktierna. Och om bolaget går i konkurs då så kommer du att ha förlorat massor av pengar. Om det går bra för ett bolag så kan det hända att du får något som kallas dividend. Det betyder avkastning, vinsten från bolaget fördelas mellan aktieägarna. Om du har mycket pengar som du vill investera och du vill helst förtjäna mycket pengar snabbt, då brukar aktier föreslås. Det finns förstås alltid en risk att ett företag går dåligt och att du i värsta fall förlorar en hel del pengar. Därför behöver du veta vad du gör, du behöver känna till företagen och ta reda på en hel del innan du gör dina investeringar.